Här så står jag med Claes Eklund, professor i Lund och bankekonom i SEB. Min första fråga, Claes, är grön kapitalism möjlig? Jag hoppas verkligen det. Vi lever i ett kapitalistiskt system, oavsett vad vi tycker om det. Och vi vet att miljöproblemen blir allt mer allvarliga. Och de måste tacklas i det system som nu finns. Och det betyder att de måste tacklas med privat ägande, med marknadsekonomi. Men marknaden klarar det inte själv. Och därför krävs det politiska ingrepp för att få marknaden att ta hand om miljöproblemen. Det krävs högre skatter på vissa områden, subventioner på andra. Det krävs att vår plånbok och samhällsintresset drar åt samma håll. Så att det blir dyrt att producera svart och skräpa ner, men billigare att konsumera och producera grönt. Om plånboken och samhällsintresset drar åt samma håll, då kan kapitalismen bli grön. Okej, min andra fråga är, vad tror du är de största hindren? Det är politiskt. Det är svårigheterna att få politiker i de stora länderna att enas om gemensamma uppfattningar och gemensamma åtgärder. Miljöproblemen är ju globala. De känner inga gränser och därför borde åtgärderna också vara globala. Men vi ser ju i förhandlingarna i Köpenhamn, Cancun, Durban och så vidare hur svårt det är att få 200 suveräna nationer att komma överens. Och det beror ju på att de här frågorna inte bara handlar om miljö och klimat, utan de handlar om utvecklingsstrategier och de handlar om fördelning. Och här är jag tyvärr ganska pessimistisk. Jag tror inte det går att få globala överenskommelser som egentligen biter. Utan jag tror därför att till exempel Europa bör gå före och driva på. Och så kommer förhoppningsvis de andra så småningom efter. Min sista fråga handlar om, under seminariet så pratade du om olika faser av kapitalism. Berätta vad de viktigaste recepten är inför kapitalism 4.0. 4.0, om vi ska använda mjukvaruterminologi. Alltså kapitalismen är ett ganska flexibelt system. Den första versionen som gällde fram till 1929, det var ju laissez-faire-kapitalism. Den slutade i krasch, depression, och så fick vi 30-40 år av ganska statsinterventionistisk kapitalism med skatter och åtgärder som försökte minska konjunktursvängningarna. Och sen kom en monetaristisk kontrarevolution med Reagan, Thatcher, avregleringar, som gav en tillväxtskjuts men som också skapade finansiella krascher som vi nu har sett de senaste åren. Jag tror, om man nu tittar på den här historien, att det är uppenbart att en ny version av kapitalismen måste vara grönare. Det måste innehålla mer regleringar, skatter och avgifter för att driva på den tekniska utvecklingen som är grön. Det måste innehålla mindre inkomstskillnader. Det måste innehålla företag som är mer ansvarstagande. Det måste alltså bli en mer uthållig kapitalism på en lång rad olika områden. Några tror att det här är omöjligt, men som sagt, kapitalismen har visat sig vara väldigt flexibel och ändringsbar tidigare. Så varför skulle inte det här gå om det finns politiskt tryck på att driva den åt det här hållet? Tack för intervjun, Claes.